Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här, och skarpa ögon säger nu att nej, det här ser inte ut som Skåne. Faktum är att jag är i de tyska österrikiska alperna och kör Nio EL6. Och jag var ju ganska kritisk mot EL7, alltså den ännu större SUVen och dess sedanvariant ET7. Bilar som kostar runt miljonen men som inte har ett adekvat förarstödsystem. Som har så mycket pip och ljud så att bli trött att köra den. Som kanske interiörsmässigt inte riktigt heller nådde upp till den prisklassen. Men nu står jag alltså då framför Nio EL6. Som kostar från 770 000 före 75 kWh stora batteriet. Eller 880 000 för 100 kWh varianten. Så nu börjar vi komma ner i priser som är lite mer humana. Så vi har då dyra bilar som inte riktigt imponerar, och nu har vi alltså sänkt priset. Så då är frågan, hur mycket mindre imponerar då EL6? Faktum är den att Nio EL6 imponerar stort på mig. Och det är inte bara för att vara Nio, utan det får vara en bil generellt sett. Så när som några små saker, något pip här och där, så bockar vi egentligen av allt vi vill ha på en bil. Vi börjar med det som ändå är lite, ja, i fronten. Är den så himla spännande egentligen? Den ser ut som en Nio, backen mer eller mindre. För med den här vecklade formen då, det är att den får ner luftmotståndsvärdet till 0,25. Trots sin stora storlek så har den hyfsat låg förbrukning. Och det betyder då ihop med 75 kWh batteriet, eller ska vi byta till användbart runt 70 kWh som vi faktiskt kan nyttja. På de här alpvägarna så kommer vi helt klart VLTP, i alla fall när det går neråt. Då är det cirka 40 mil på en med lilla batteriet då. Medan den med 90 kWh användbart batteri, det vill säga det med 100 kWh stort batteri, så kommer vi då 53 mil. Även om det är lågt luftmotståndsvärde så är det ändå stor bil, va? Så att de är ju kända Nio-bilarna för att dra rätt mycket, vi kommer upp i hastigheter så. Men det är bara att köra in till en batteribytarstation och byta batteri då. Grejen med Nio-bilarna att vi liksom kan byta batteriet på 3-4 minuter här under. In i en pausvapp och sen köra iväg. För att göra det så måste vi dock leasa bilen eller köpa bilen kontant och sen hyra batteriet då. Annars så får vi ladda som alla andra. Fördel dock om du köper nya EL 6 med 100 kWh batteriet, då har du en laddeffekt på 180 kW på 100 kWh batteriet, medan det är 140 på 75 kWh batteriet. Numera så är det stort batteri, snabb laddning, lite mindre batteri, inte så snabb laddning. För det har ju varit lite konstigt där tidigare att 100 kWh batteriet, det har bara laddat med 125 kilowatt. Så att det stora batteriet har laddat långsammare. Vi köper då en EL6 så får du nu det nya 100 kWh batteriet. Det ska sägas att om du kör powerswap och så, då kan det vara så att du hyr den här och sen ska du gå och byta batteri. Då kan du få det gamla batteriet och då laddar du bara då återigen i 125 kilowatt. När det kommer till 75 kWh stora batteriet, då har det alltid varit 140 på det, så där blir ingen skillnad. Så om du får ett långsamt batteri, ja, då får du snabbare kanske till nästa powerswap och byta det där. Jag pratar lite liksom hur de ska göra. Så här, men ju fler EL6 som kommer så kommer det komma in snabba batterier. Och det kommer också göra att alla andra Nio-bilar som är 100 kWh, ja, då kommer de också börja ladda snabbare då. Så att det är så det kommer fungera. Och för att förtydliga där, det är alltså inte bilarna som har en viss specifikation på batteriet. Utan alla Nio-bilar är de samma. Och sen så, om du då köper dem med batteriet, då är det den storleken på batteri som gäller. Och du kan inte då byta powerswap. Men om du leasar, då väljer du om du ska leasa den med 75 kWh batteriet eller 100 kWh batteriet. Och då är det den månadskostnad som gäller och du kan inte byta däremellan. Om du däremot hyr batteriet, det vill säga att du betalar bilen kontant och sen så bara hyr batteriet på löpande, då kan du ju skifta däremellan, mellan storlekarna då, genom att säga upp avtalet och byta sådär. Det är en annan sån sak, vi frågade varför det inte är så flexibelt. Till exempel om du då äger bilen, varför du inte kan på något sätt ta till och till byta batterier också. Men då är det, hänvisar man till skattefrågor och försäkringsfrågor. Det är mycket sådär
branschen är inte riktigt redo för att vi ska hålla på att byta batteri och sådär. Men det kommer kanske. För det är en smidig lösning, det får man ju säga. Om inget annat i längden då. Om man är rädd att batterierna ska åldras snabbare än bilen. Vilket faktiskt inte är helt självklart att de gör. Det finns inget stöd för vehicle to grid eller vehicle to load. Det vill säga inte in tillbaka till huset när det kommer. Inte heller att vi kan koppla in adapter och ladda våra mobiler eller våra kylskåp. Eller vad det är nu vi vill liksom koppla in här på språng. 11 kW AC hemma. Och vi laddar med 400 volt. Så vi behöver inte vara rädda för Tesla-laddare exempelvis. Eller andra 400 volts laddare. Det går undan ändå. Bagageutrymmet. Det är faktiskt större än EL7 officiellt. I alla fall hela 7 liter. Så vi har 579 liter här bak. Och det räknar vi med här nere som ni och gärna vill göra. Då är det över 600 liter då. Långa nivåer blir det. Kan man jämna mycket. 12 voltsuttag. Hängare. Insiktsskyddet. Finns det väl inget större innovativt med. Dessvärre. Det är inte så att det går ner här under. Som jag gillar. Medan jag stänger här så ska jag hoppa in i bilen. Och trycka på en liten knapp. Oh man, helt elektrisk. Dragkrok med en dragvikt på 1200 kilo. 13 000 kronor kostar den. Vi behöver inte ens trycka in den med foten utan den är... Det finns en skillnad på semi-elektrisk och elektrisk. Grejen är ju den att den är inte så himla mycket mindre eller kortare än EL7. För vi har 4,85 meter här. På EL6, medan EL7 är på 4,91 meter. Vi har en skärm för passagerare här. Vi kan ställa in värme. Köper vi till komfortpaketet så har vi också ventilation och massage här bak. Vi har vår klimatzon. Musik. Där går det att justera passagerarsätet fram. Där nere har vi en USB-C. Och en är en för lite. Mitten. Haha, där hade vi den. Där hade vi USB-C. Jag tar tillbaka den. Mugghållare. Om man bara skulle haft en kanal som recenserade mugghållare i bilar. Så hade denna varit ständig etta. Slutligen så kan vi justera ryggstödet även här bak. Interiörsmässigt så är det helt i klass vad vi betalar för. Det är varken mer eller mindre trevligt. Digitala öppningar av med knapp där. Skulle det här strejka så finns det faktiskt en manuell här nere. Ja, framsätet då. Where the magic happens. I form av soft close. Ni inser att jag har ju tryckt bak mig lite för långt faktiskt till och med så att det finns mer gott om utrymme där bakom mig. Det här är ju väldigt gemytligt. Det är stilrent utan att bli tråkigt. En trevlig nyhet är att så himla konstigt på förra bilarna så gick Apple Wallet igång när vi la dem på induktionsladdning här nu. Men det slipper vi. Det funkar bra. Vi har de mycket trevliga mugghållarna här framme. Det är fortfarande så att när vi är två stycken som sitter framme så fattas det liksom en induktionsladdare. Det fattas något ställe att lägga telefonen på om vi har två stycken kaffemuggar exempelvis. Jag hade kunnat ta upp skärmen lite där kanske. Flytta det här och få plats med ytterligare någonting här framme. Här har vi körväljaren. Tog väldigt mycket plats tidigare. Nu har vi massa andra scenarier. Speciallägen här till exempel är där vi har. Jag drar ut dragkroken. Skifta mellan spot, spot plus. Det är lite så här, det är ett spot för mycket. Numera så har man gjort så att det går att trycka på knapparna på sidan. Och då väljer jag en spot plus. Och det är då vi verkligen kan utnyttja våra 360 kW motorer. Huvudmotorn är där bak och extra motorn där fram. Det är också 700
newtonmeter kraft när vi drar iväg. Det är ju så här att den här bilen borde släppas i en billigare bakhjulsdriven variant. Den hade sålt som smör. Det här är inte en dyr fyrhjulsdriven bil när nästan allting ingår. Men tänk vi då vad man hade kunnat göra med en motor mindre. De är inte gratis, va? Vi kan anpassa denna. Vi går tillbaka. Trycker upp så. Och här har vi då själva navigatorn. Detta är lite där vi tittar hela tiden. Och vill vi istället då ha inställningar här till exempel, så har vi allting här enkelt och prydligt. Allting ställs ju in naturligtvis via de här knapparna här genom att trycka starta justering. Och sen så trycker vi liksom på höger där då. Och så styr vi höger. Vänster, så vänster. Samma sak med ratt. Starta justering. Så är det upp, ner och sådär. Vi har ett subdisplay som är 100%. Den har varken mer eller mindre av de sakerna som vi behöver. Det är till och med en liten navigator där som är den bästa navigatorn i heads-up-display jag har sett. Oftast brukar det vara för lite information, eller som i till exempel Mercedes fall så är det lite för mycket information. Det är för mycket plotter. Den är tydlig, den är rakt framför mig där jag behöver den. Faktiskt aldrig använt den. Känner mig så trygg med den heads-up-display så mycket som på den här bilen. Dörrar, fönster. Det är konstigt det. LED-ljus naturligtvis. Kan anpassa mycket vi vill här. Vackert när det är mörkt. Dynamiskt. Rytmiskt efter musik. Sådär. Batteri ser vi här. VLTP-räckvidd. Är det fortfarande så att vi ser längst ner till vänster här dessvärre. Utan då kan vi genom att hålla inne där så kan vi byta på skärmen. Till. Ska vi se vad vi har. Vi räknar, ja. Då är det 30 mil kvar då. Kör en parkering. Campingläge, husljusläge. Vi har ju allt det som vi saknar i så många bilar. Förarassistans. Vi ska prata lite mer om förarassistansen när jag kör iväg sen. Display. Ljud, säkerhet, allmänt. Mm. Sen har vi då ventilation. Oj, då tryckte jag nog fel. Vi ska trycka där så kommer vi till ventilation och vi kan ställa in digitalt så här, eller elektroniskt istället för fysiskt då. Lite olika extra saker här. Symmetri, svep. Ja, men oftast kör vi bara på auto naturligtvis. Vi har doft. Det är ett tillägg faktiskt. Ocean. Kanske ingenting som du finner positivt om du bor i Trelleborg till exempel. För er som fattar den referensen. Mycket tång där. Trevlig grej här uppe vid navigatorn som jag glömde visa är det faktum att vi kan ta bort hastighetsvarnar ljudet direkt här när vi sätter oss. Det är permanent alltid på och vi kan bara ta bort det temporärt på grund av EU-lagar. Jag ska säga att jag faktiskt uppskattar den lite här nu mer än vad jag gjort tidigare. Just därför att jag vill inte köra fot här. Aj, tysk polis vill man inte, eller österrikisk här nu vill man kanske inte bli stoppad av. Men framförallt så har de ljudet är lite annorlunda, upplever jag. Så att det är mer harmoniskt. Ljud kan ju vara väldigt jobbigt och uttröttande. Eller så kan det vara liksom att få en bekräftelse på att det är någonting på G. Sådär. Vi har appar. Och då är det liksom inställningen. Det blir samma som den bilen där. Men vi har lite väd. Ja. Tack. Kommer en video. App som samlar massvis med olika tjänster så som YouTube och annat, va? Det som är mest intressant är naturligtvis Spotify och det hittar vi inte där. Utan då har vi den ljud där och då kan vi välja mellan radio, Bluetooth, USB, Tidal. Och då har vi också Dolby Atmosfär, vilken översättning. Då har vi Dolby Atmos ljud också för det är Atmos-kompatibel denna bil som standard. Vi har så vi kan skapa genvägar, skapa olika flöden, vad som händer i olika sammanhang. Så har vi då Naomi som är här i huvudet som vi kan faktiskt prata med och be den. Hi Naomi. I'm here. Change the temperature to 20 degrees. Okay.
Naomi pratar ju inte svenska och jag pratar inte världens bästa engelska, men vi har ju lite av en relation ändå. Det här huvudet här, man har all funktionalitet oavsett om vi köper det här huvudet här. Och det kostar extra i denna bil och det är väl tack gudarna för det så vi kan välja bort det. Så på tal om vad som kostar extra då. Om vi då kollar på EL6. Då är det från 639 000, men då är det utan batteri. Scrolla ner. Så 75 kWh, då kostar det extra då 130 000. Eller om vi då prenumererar för 1799 kronor i månaden. Och vi väljer 100, så är det då 3000 istället och 240 000 att köpa. Köp då. Sen så kan vi välja mellan lite olika färger. Rätt många här. Galaxy Shadow, Galaxy Green, de blir dyrare och dyrare här i slutet då. Så den som jag har här kostar 18 500. Vi har 20 tums fälgar som ingår. Vi kan välja Snowflake, de ser rätt spännande ut tycker jag. Eller 21 tum, då är det 30 000 extra. Vi har lite inredning här. Som de flesta ingår som ni ser, men vill ha brunt så kostar det extra. Svart är ju fiffigt. Vi kollar på tillbehören. Uppvärmda vindrutetorkare kan ju vara smart för 1500 kronor. Färgade bromsok, det är de som sitter på den här bilen, för 5000. I don't think so. Vi har dragkroken då. Och så komfortpaketet. Och det vi får i komfortpaketet är då ventilerade framsäten. Det är väldigt trevligt massage. Uppvärmda ytterplatser bak, det var det vi hade här då, rattvärme, upplysta trösklar och ett doftsystem. Medan som vi väljer pluspaketet, komfortpaket plus, då är det också ventilerade och massage där bak. Så den är väl vettig att välja då. Så 15 000 kronor i form av ventilerade framsäten alltid. Naomi kostar 7 500, det skippar vi. Takräcken. Vi får ha 75 kilo där uppe. Lounge och stol, 10 000 för att kunna lägga den här passagerarstolen ner. 22 sätt att ställa in den. Nej, tror inte det va. Så där har vi då vad kalaset kostar om vi vill ha tillägg. Återigen, vad skönt att de har tagit bort Naomi från standardlistan. Men så var det ju det här med största grejen med EL7 och ET7. Det var ju att assistanssystemet, det funkar ju inte överhuvudtaget. En liksom pingpongare mellan i filerna och avaktiveras hela tiden. Och det var ju verkligen huvudvärk. Så det ska vi språka om här nu när vi kör iväg. Vi börjar med att ta in rutten här till vad vi ska käka. Så det blir ju där ja. Starta. Lägger vi drive. Zoomar sig bar. Vi ska ändra till på navigatorn här på mitten skärmen, fast på höger sidan är nytt nu då. Nu säger bilen att det är 100 här, men det nej. Det här är van liten väg jag hittar. Inga hastighetsskyltar alls där, men så fort som det blir en hastighetsskylt så kommer den anpassa sig. Den har läst av hastighetsskyltarna riktigt bra här i Tyskland och Österrike i alla fall. Nu kör vi neråt, men det jag upptäckte när jag körde upp för backen här var att den kändes lite så som att den hade ibland ville, men var inte helt i synk med att kicka igång fyrhjulsdriften då. Frammotorn också där det behövdes. Sådär på något tillfälle också. Så den var liksom inte 100 finjusterad. Men det är nog en smal sak att lösa. På tal om smalt. Tackar hjärtligast. Wow. Tackar vi snällt. Mötte en lastbil här på nästan lika liten väg. Då kändes det skönt att hålla koll på. Så kan vi se det här.
just det, alla kamerorna här. Och det var det väldigt skönt att ha sidokamerorna som var runt om hela bilen. Annars är det ju 360 vy och allting som vi behöver. Tackar. Snabbt då här, och vi vill stänga av navigeringsdjuret, gör vi det där. Om vi snabbt vill se hur vi liksom ska köra hela vägen här, då drar vi ner den så på det sättet bara. Snabbt och prydligt. Redigera, lägg till stopp. Det här systemet är ju nästan, vad jag skulle säga, en referens till ett referenssystem som alla andra borde förhålla sig till. Det är, allting presenteras så tydligt. Så trevligt. Och vi har de här två musiken där, så vi kan styra enkelt. Och där har vi liksom datan. Ni ser här har vi stigningen då. Och nu ligger vi på minusregenereringen. Det jag upptäckte när jag körde i dessa backar var att det var rätt nice att dra igång spotläget plus. För ratten här blir liksom mer stabil så. Och det går naturligtvis att ändra här via anpassning. Så. Styrläge. Stadig komfortstandard. Fjädring mjuk hård. Acceleration. Och nu när jag är på en lite större väg här då, så drar jag igång. Pilot aktiverad. Och det bara fungerar. Alltså så skönt. Det bara fungerar som vanligt. Så den biten är ju absolut löst. Den håller sig mycket fint. Och en sak som jag tror den har sensorer. Annars är den väldigt bra på att känna av att det är något tryck liksom på rattstången. För den har aldrig sagt till mig att jag ska hålla händerna på ratten när jag har hållit händerna på ratten, så att säga. Många bilar känner inte av det, för de har inga sensorer, utan det är liksom att man måste göra lite så då. Och där så hörde ni att den stängdes av då. Stött, vilken intressant kostig. Där hörde ni att den då stängdes av direkt där. Det är det jag har lite problem med. Att den behöver inte låta, det finns inget lagkrav på det, det finns ingen fördel med det. Det går inte heller. Av alla andra ljud som går att stänga av på här i systemet, så finns det ingen som helst inställning för det då. Här ser ni fördel med kamera då. Är ju någonting väldigt speciellt med de här bajerska små byarna. Ja, väldigt svårt att hålla 30. Mycket olika hastighetsbegränsningar här, kan jag säga. Det är som att köra i Pukavik i Blekinge igen. Och nu ska vi dra ut på motorväg, och det kan ju alltid vara spännande att dra lite. Vroom. Och även här på motorväg så fungerar det alldeles utmärkt. Det är just på motorväg som är det enklaste, kan jag tänka mig faktiskt, för dessa systemen. Men här ligger ett spikrakt, och det känns som en godtagbar motorvägskryssare. Jag skulle säga, känner ingen som helst skillnad mellan EL6 och EL7 exempelvis. Det ska ju sägas att alla de här mjukvaruuppdateringarna och förändringarna och fördelarna nu som denna bil har, och även ET5 Touring till exempel, de kommer ju till även de andra bilarna i L7 och ET7 och ET5. Så då kommer ju de bli lika trevliga som denna bilen. Men samtidigt så känns det som att EL6, den är så close an vad de flesta behöver utan att bli obscent dyr. Så ser jag egentligen en anledning för någon som är intresserad av NIO att inte köpa just EL6. Och jag kan också konstatera att det här hindret med system som inte fungerar, bara som bara är fruktansvärda,
Allt är bortraderat nu. Så nu tror jag faktiskt att NIO kan börja sälja bilar i Sverige, och det ska bli intressant att se också hur de här powerswap-stationerna kommer att breda ut sig. Så ja, från och med nu så kan vi konstatera att NIO är ett rätt intressant märke för svensk del. Så med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Så hörs vi och syns i nästa video. Glöm inte att prenumerera på oss. Hej!